Hej, vi ska spela baseball på kvällen. Jag håller med. Hej fint du. Fånga. Aha. Jag fick en homerun. Vilken gratulation. Hej fint du. Fånga. Homerun Fernando. Oj då. Jag fick en annan hemkörning. Redo. Det här kommer att bli en stor hit. Jag är ränken på fullersamenta. Såg du det? Jag fick det ut ur en park. Hej då. Detta kommer att bli en stor hit. Jag ska ha det till sen. Såg du det? Jag fick ut det ur parken. Okej, killar. Det är slutet på showen. Vi ses nästa gång.